Vilka funktioner beskriver graferna? Vi börjar titta på mycket här. Jag skriver det. Och Han börjar på Origo här. och Så ser man när en timme har gått, så går jag upp ditåt. Två timmar, så har jag gått upp ditåt. Okej, okay, så efter två timmar så kostar det tusen kronor. Så då har jag tusen delat med två. Då får jag 500 Så för varje timme som man anlitar Micke så får jag betala 500 kronor. Så y är lika med 500 multiplicerat med x. Och Cecilia då? Vad händer där? Ja, när man precis anlitat henne och hon börjar så kostar hon ju faktiskt lite grann. Börjar inte på noll här utan då får vi titta hur mycket en ruta motsvarar. 1, 2, 3, 4, 5. fem rutor är 1000 kronor. Då måste en ruta vara 200. Så två rutor. Det är 400 kronor. Så vi har 400 här. Jag kan skriva det här. 400. Och så sen ser jag en timme. Så ökar man så mycket. Och en timme till. Då ökar man så mycket. Så två timmar. Så har priset. Man får betala ökat med en ruta, två rutor, tre rutor. Varje ruta var ju 200 kronor. Så tre rutor är 600. Dividerat med två det är lika med 300. Och ingenting annat. 300. Så vi har då en fast avgift. då. Så Y är lika med 400. Adderat med då 300 kronor för varje x. Så 300 X, så där ser funktionen ut för Cecilia.